Nu stiger temperaturen inne i Skandinavien. Och ni förstår varför när ni ser banderollerna från läktarplats. Nu är det ett par tusen tjejer här som håller tummarna för sin idol Peter Eriksson. På Robin Zeta 723. Vilket betyder att det här är en godkänd hingst som Peter sitter på. Peter är 36 år gammal. Två OS har han ridit. Han var sexa i finalen i fjol i Göteborg här med hästen. Men hans bästa resultat den här säsongen, det kom ju alltså i Helsingfors. Där han var tre i världscupen, men då redan på Elektro. Och normalt har ju den här hästen kapacitet att klara en sån här bana. Absolut. Det är vad man kan vara lite rädd för då, om det är också lite långt fram, att han vill lyfta upp sina bakben ordentligt och öppna upp, som han säger. Han kan vara lite snål på det ibland. När Ramiro sätter hingsten har en tillräcklig kapacitet för att hoppa stora hinder. Men det är ju tekniken här då, att det hästen svarar Peter. Bra. Ännu bättre. Ja, man fick till en perfekt inridning. Lite fart utifrån så att det räcker till. Och så är det ju då lite frejligt och kanske slappnar av lite när han klarar den här svårigheten. Det enkla hindret. På åtta fel. Går du att förklara Lasse att han då klarar den svåra trekombinationen och sen river det direkt efter istället på ett rätt uppstående hinder? Jag vet ju inte om jag är rätt på det, men det kan väl vara då en liten att man slappnar av lite, man har klarat den här svårigheten. Här kommer vi mot den då efter trekombinationen. Ja, han ser ändå ut att ha hästen i lite balans. Nu ser vi ju bakifrån, vi ser inte om hästen har slagit sig fri med huvudet, men det kommer det här bakbenet lite grann, han inte vill öppna upp riktigt, va? Peter hinner vända sig och ja, se titta, han har hivit. Och här är ju då som för alla de andra, att det är med en sån här stor häst då är det lite svårt att få plats. Och då blir det...